Han ska inte kort, säger jag. Jag ska inte ta kort, så nu ska han hålla på. Här. Vad var man med? Se då. Kommer han på så. Jag knäpper inte kort, det filmar Charles. Ja. Har du fina fötter idag? Ja, jättefina fötter. Är det speciellt med mina fötter? Mhm. Jag tycker de inte är så fin. Nej. Mm. Andra tycker väl. Vilka tycker det här? Anna? Vilka är det här då? Jo, många. Det är jävligt många. Jag säger att jag älskar jävligt. Mhm. Sen vad då för smak på fötter är det? Kommer du visa din jävla långtå istället? Jag har fina fötter. Va? Jag har fina fötter. Ja, kan du visa dem? Då ska du visa den här. Det blev väldigt länge så. Mm. Istället för att hålla på och stå här och hålla på och klanka ner på mina fötter. Mm. Mm. Niklas har sagt till mig att han tycker att du har jättefula fötter. Jag tycker inte. Han sa det till mig igår. Mm. Jo. När man ser hans fötter. Men gud! Det blir